2022. Vi har från innerspår nummer 1 Garrett Boko, 2 Ultion Face, 3 For Fantonium, 4 Racing Mange, 5 Super Nice, 6 Rackham, 7 Milligan School, 8 Sweetman från bakspår, 9 Antonio Tabak, 10 Clickbait, 11 Global Welcome och slutligen 12 Holy Water. De är på väg ur svängen här då och har strax 100 meter kvar till start. Starten har gått i 2022s upplaga av Kalmarsundspokalen. Där öppnar 2 Ultion Face snabbt, är på väg till ledningen följd av utvändiga 4 Racing Mange som sätter upp tempot där utvändigt ner i rygg på ledaren 5 Super Nice utifrån 7 Milligan School. Sedan är det där bakom 3 For Fantonium. Kommer ur svängen, Adrian Colgini leder Kalmarsundspokalen tillsammans med egen tränat 2 Ultion Face. På väg upp här till första 500 meterna, då kommer attacken direkt härifrån 7 Milligan School. Upp till halvvarvspassering, det har gått undan. 1.06,5 och då trycker nummer 7 Milligan School upp farten utvändigt för Ultion Face. Längre ner sen i fjärde par utvändigt 10 Clickbait. Följd av 11 Global Welcome som är näst sist i andra spår, allra sist 6 Rackham. Tittar vi längre ner på innen har vi nummer 1 Garrett Boko fastlåst just nu som trea på innen, följd av 9 Antonio Tabak. Sedan är det 12 Holy Water som är näst sist invändigt där ute, där bakom sedan också nummer 8 Sweetman. Snabbfart här upp till 1000 meter. De har varvat på 1.09 i underkant. Med 2 Ultion Face uppvaktad på utsidan av 7 Milligan School, bara halvvarvet är kvar till mål. I rygg på ledaren 5 Super Nice som finns där. Då kommer här via tredje spåret avancemang från nummer 10 Clickbait. 10 Clickbait går en väldigt bra sväng här och är på väg upp utvändigt om ledarparet, är på väg i tredje spår nummer 10 Clickbait som har gått snabbt. På väg in på upploppet 2 Ultion Face 7 Milligan School, så kommer nummer 10 Clickbait. 7 Milligan School är nummer 10 Clickbait som är på väg att städa av samtliga här den sista biten in mot mål. Det blir dubbelseger till Stefan Melander och det är Per Lennarsson som vinner med nummer 10 Clickbait. Resultatlopp 10 Kalmarsundspokalen 2022 gulddivisionen. Här segrar program nummer 10 Clickbait och Per Lennartsson på segertiden 1.09,2. På andra plats nummer 7 Milligan School Björn Goop och 3 nummer 11 Global Welcome Ulf Olsson ordningsföljd mål 10.7.11.
Clickbait är uppförd av Russell Williams i USA. Det är stall TZ. Stefan Melander som äger. Stefan Melander tränar. Skötare Mikael Pettersson och i sulkyn Per Lennartsson. Ja, då har vi kört Kalmarsundspokalen 2022 och där gick segern till Clickbait som tränas av Solvallas Stefan Melander, körd av Per Lennartsson. Hästen som var femma i Elitloppet, trea senast på Östersund. Och idag blev det seger i Kalmarsundspokalen för Clickbait. Där kan du få stå. Grattis. Ja, tack så mycket. Vad säger du om Clickbait idag? Ja, inte bara idag. Sen ja, i maj där då när han vann på Gävle så har det hänt någonting. Han har höjt sig ytterligare. Han har ju varit fantastisk genom hela karriären, men nu tar han, har han tagit ett steg till, känns det som, för den sista 5-600-ringen här, den går inte av för hackor alltså. Vad tycker du, vad har utvecklats? Ja, han är mer, alltså, vad ska man säga, motiverad att springa hela vägen. Han ibland tidigare år då har han kanske varit lite seg sista 50-100 meterna, men det kan ju också ha gjort berott på att han inte orkar riktigt, men nu orkar han hela vägen och då ger han allt. Vad säger du om upploppet idag? Ja, det var en fröjd. In på upploppet så visste jag att Milligan Skola är ju en tuff häst och den ger sig aldrig, men jag hade så pass mycket högre fart så att jag förstod ju om inget hände så skulle vi nog brisa ifrån även den hästen. Vad tror du nu, hästen är 6 år, det här du säger som har hänt bara på några månader, vad kan man förvänta sig framöver? Den är ju i sin livsform. Ja, han är inom parentes bara 6 år faktiskt och man tycker att han har varit med rätt så länge, men det som har hänt med honom i år gör att han kan vara riktigt aktuell för de största sprinterloppen runt om i, ja, i alla fall Sverige, kanske överallt i princip, för han är mycket bättre nu än han har varit förut. Hur var det att vinna Kalmarsundspokalen i strålande sol? Ja, fantastiskt. Och sista 100 meterna här när man hör publiken salutera här när man bara sitter och ska ta hästen över mållinjen, då det blir lite gåshud faktiskt. Häftigt. Grattis till det här. Tack så mycket. Men då ska vi ta och göra oss redo och hylla vinnaren i Kalmarsundspokalen 2022. Och vill vi ha dagens största applåd.
mästerskapet kommer nu vinnaren. Vi ska ta och hylla nummer 10. Clickbait i sulken Per Lennartsson. Applåder!